Här har vi straffdramatik, match om 56:e plats. Och det är Grundeborgs F här som spelar den matchen mot Nybygget. Nu hoppar vi direkt in här så att vi har ju ingen riktig koll, men vi får ju följa det här ändå så gott vi kan. Kom igen nu Pelle! Ja, det vann Grundeborgs den matchen. Hur är det målvakten? Pelle här, vad är seger nu? Ja, väldigt jämnt. Ja, på straffar. Kanon. Ja, på straffar. Ja, som gör det på mig. Jajamensan, vad härligt. Vad härligt, Micke. Ja, det var min första straff sedan 2006. Det var det, sedan 2006. Ja, eller C-kuppen. Ja. Satte du den nu då? Ja, det gjorde jag. Ja, härligt. Grattis. Tack. Gott. Otto. Ja! Fick du lägga någon straff? Ja! Hur gick det då? Det är bra! Satte du den i mål? Ja! Ja men det är fantastiskt. Bra Otto! Får du fira med gubbarna? Ja det är bra! Härligt! Om du frågar här, är det inte någon som inte har slått? Det är ingen som kan möta oss! Nej! Jag såg inte din straff! Ja, det var ju en lycklig avslutning där på division 6 här för Grundeborgs här på Orust. Det är härligt med att man inte bara förlorar utan får vinna någon gång. Johan Ottosson, ja. Eller Otto som vi kallar dig. Ja. Ja. Det var ju fantastiskt. Ja. Ni vann alltså på straffar där mot de här från Kungsbacka, Nybygge. Ja. Och blev femma va? Ja. I division 6. Ja. Men det kändes nästan som ni vann guld. Ja. Ni blev jätteglada ju. Ja. För att ni brukar inte vinna, så det är jättemånga matcher eller? Jo. Ja, förlåt mig. Ja. Förlåt. Jag bara tänker på sist så var ni ju på SM där och då... SM var så roligt. Ja, det var roligt. Ja. Men det vann inte så många matcher. Nej. Nej. Ja, det är härligt. Och ja. Du fick själv lägga en straff, sa du. Ja. Var satt bollen då? I mål. Kan du peka här på det, i det här målet? Det. Ja, i det här målet. Vart satt bollen? Det. Ja, i det målet där borta? Ja. Okej. Okay. Mm. Men om du visar i den här målburen, var någonstans här. Satt bollen? Ja, visa det då. Vart satt bollen när du sköt? Här. Ja, och vart hamnade bollen när du sköt in den? Så. Ja, gick den mellan benen på målvakten eller? Ja, så. Jaha, sköt den mellan benen? Ja. Underbart Otto. Ja. Iskall straff ju. Ja. Ja, det är bra. Hur ska ni fira det här nu då? Ja, alltid mycket fira, mycket. Ja, hur ska ni fira då? Vi ska fira. Hur då? I Grundeborgs. Ja, men hur ska ni fira? I guld. Ja. Ska ni skåla i champagne eller? Ja, gärna. Ja. Ja, det är bara det är jättekul Otto. Det var sista matcherna utomhus detta va? Ja, det är det. Ja, vad händer nu då framöver? Ja, det är jätteroligt framöver. Ja, det ska massa träningar och sånt. Ja. Ja, som vanligt. Som vanligt. Och kanske några kupper inomhus. Kupper också inomhus. Ja. Ja. Jättetack för intervjun med dig här Otto. Ja, det är bra. Och lycka till nu. Ja, tack.